På måndags eftermiddagen brann det i skogen i Dalarna och nu brinner det också mellan Ludvika och Landforsen i Dalarna. Elden sprider sig snabbt och rök lägger sig längs vägarna säger polisen i Dalarna vid tolvtiden. tiden Dessutom härjar en gräsbrand längs med E4 mellan Söderhamn och Gävle. Efter en däckexplosion på en lastbil antändes gräskanten och elden spred sig. Risken för skogsbränder är stor i landet och SMHI uppmanar nu allmänheten till försiktighet. Ett stort antal brandmän kämpade igår mot skogsbranden på Lövåsen utanför Johannesholm mellan Mora och Malung. Skogsbranden närmade sig närliggande bostäder innan den kunde släckas vid niotiden på kvällen. ...tiden